Yes, nu är det dags för Biggest Winner-tävling. Det går ut på att de tävlande får 20 minuter på sig att gå upp så mycket vikt som möjligt. Yes, och först innan de här 20 minuterna så kommer vi dra till ICA där de har 7 minuter på sig att köpa allt de kan behöva ha. Ja. De har en budget och får inte köpa för mer än 100 kronor. Ja. Och de vinnande... Och de tävlande är... Det är mycket proteiner, så det är bra. Ja, och så är man lite stor också. Och så för att kunna dricka så mycket vatten som möjligt, då tror jag saltlakris. För man blir liksom törstig av det. Ja. Och så extra stor sked som man kan äta snabbt. Eller det är slem. Jag tänker så här, fett det hjälper ingenting, man blir inte tungare. Köpte 1 kilo morötter. Så, och 200 gram choklad. Klara! Färdiga! Kör! Alltså det där ser gött ut när man äter det här. Äter du ett morot? Och så äter ni goda grejer. Det kan man äta knappt. Då känner man inte att man blir mätt.
Nej, sant. Men jag kommer inte bli mätt helt. Om man äter långsamt blir man inte mätt. Man kan gå ner den med det. Det är väldigt lätt. Jag tar tre tuggor. Det går inte. Det är bara köttet. Så hur långt som helst att tugga. Ja. 3 minuter. Ja, men jag bara tittar en mor. Just det, jag är laktos också. Det är bra, det blir mycket gas i morgon. Och det väger ju. Gaser väger ju. Den börjar somna. Va? Den börjar somna. Det här smakar ju bara kött. Det är ju. Hur många hamburgare är det? Det är ju två hamburgare, det är en hamburgare. Min pappa tog ut som fick han 3 stycken. Ja. Man har gjort fel, så det blir hur mycket jag köpte. Det var bara spyr och skit. Det var hårt. Jag vet inte äta någonting då. Åh! Vi var orättvist.